två minuter kvar i Berlin. Utmana. Elmander från höger igen. Utmanar sitt försvar. Mitt på planen har höger in i position. Gör en överstegsfint. Alla Ronaldinho faktiskt. Kommer med inspel. Allbäck nickar bara bakåt. Och där är Svens läge. Och vi kommer! Nej, tiden! I mål! Henke Larsson. Nej, det är Ljungberg. Det är Ljungberg. I mål! I mål! Ljungberg. Fredrik Ljungberg. Och vilket förarbete av Allbäck. Och Sverige mål! Sverige mål i! Someone's in here, your friends. Someone you care.